Noah är 6 år och bor med sin familj i Älta utanför Stockholm. För snart ett år sedan började Noah få väldigt ont i ena foten. Så då åkte vi till Lasse Lindgren och redan samma kväll så fick vi veta att man hade hittat avvikelser i blodet. Och då frågade jag, men har han leukemi? Och då sa de att det kan inte uteslutas. Och då förstod han att det var så. Känslan var overklighet. Och sen var det som att en avgrund öppnade sig. En förlamande rädsla som slår emot en. Rädsla för vad som kan hända. Att han inte ska bli frisk. Det blev direkt en tung cellgiftsbehandling. Den behandlingen är väldigt påfrestande. Ibland under mer än 2 års tid. Det har blivit många sjukhusbesök. Ofta med smärta, illamående och trötthet. Lyfta lite på tröjan bara, Noah. Okej. Okay. Vi hade en period när han var så mager så att revbenen syntes och han hade sondslang i näsan och bara drack flytande föda genom den här slangen. Så, då var det klart. Det är en fruktansvärd ovisshet att inte veta hur det ska gå. En sak som hjälpt Noah och hans familj under den här jobbiga perioden är hans nära vänskap med kusinen Oliver, som också han under sin tonårsperiod var drabbad av en svår form av leukemi. Ser du han det? Mm. Är det jag? Ser du det då? Min behandling var tuff och nu har det gått 10 år och jag är frisk. Jag har haft en slang i näsan. Har du det? Mm. Det hade jag på sjukhuset också. Jag kommer ihåg att man fick en matgrej i näsan. Ja. Som leder till magen eller någonting. Jag tycker det är fantastiskt att se Oliver idag. Jag var ju med och såg hur illa däran han var när han var sjuk. Det ger en hopp om framtiden för Noah. Och att han också ska kunna få ett bra liv och få vara som vem som helst. Men Noahs föräldrar är medvetna om att behandlingen är långt ifrån över. Vi vet ju inte hur det slutar. Det ser bra ut, men det förändrar inget i behandlingen. Utan man måste ju bara ta de här tabletterna för att vara säker på att sjukdomen inte gömmer sig någonstans. Det där gick ju bra. Det gick bra. Snyggt. I mina allra mörkaste stunder så tänker jag, tänk om det inte går bra. Tänk om cancern kommer tillbaka. Och det är ju fruktansvärda tankar som man inte vill ha. Men det är klart att det finns en oro. Och den finns nog med alltid egentligen. Bara att man kan hålla undan det för det mesta.